Hej! I denna videon så vill jag gå igenom public och private. Och även protected kommer jag nämna, men jag kommer inte gå igenom det i denna lektion. Public och private är två ord som vi använder framför variabler och funktioner inuti klasser ganska ofta. Det som public och private står för, det är någonting som är synlighet. Att vi kan se dem i olika kontexter. Och saker man inte kan se kan man inte heller komma åt. Och i programmering och i kod så vill man inte alltid att andra programmerare eller användare ska kunna komma åt vissa värden. För att ibland då om man ändrar vissa värden som inte bör bli ändrade så kan det leda till buggar eller konstiga beteende i koden eller i programmen. Så det är där public och private kommer in. När man är nybörjare så känner er fria att använda public överallt. Det blir lättare så. Men allt eftersom man blir bättre och behöver göra saker och ting på ett smartare sätt behöver man tänka på lite grann vilka variabler och vilka funktioner som man markerar som public eller som private. Om vi tar ett exempel här på bilklassen som vi har. Här har vi exponerat eller åskådliggjort alla funktioner och variabler. Det kan vi se genom public framför varenda variabel och varenda funktion. Men det kan vara så att vi vill inte att en användare ska till exempel ändra hastigheten var som helst eller från vilket bilobjekt som helst. Det vi kan göra då är att vi kan avmarkera public till någonting som kallas för private istället. Det som händer nu, det är att om vi går över till klasser och objektexempel som vi arbetade med tidigare. Om vi nu vill komma åt, låt oss säga bil 1s värden och skriva ut dem, så kan vi använda oss av bil 1-objektet, punkt. Och nu ser vi vilka variabler vi har tillgång till att kunna komma åt och att ändra. Så om vi vill att bilen igång ska bli falsk, sant, vi sätter alltså igång bil 1, då kan vi på det här sättet komma åt den variabeln och ändra den till true. Bara genom att komma åt variabeln genom objektet. Men om vi nu tittar då på hastigheten så finns nu inte längre hastigheten tillgänglig i den här listan. Den är borta ifrån denna listan. Och det är den för att vi har markerat den som private. Om vi skulle markera den som public igen och titta på bil 1 så ser vi nu att hastigheten har kommit tillbaka. På det här sättet så kan vi begränsa vilka variabler vi ger tillgång till och vilka vi inte ger tillgång till. När ni tittar på UML:er så kommer ni se ett litet plus framför variabler. Men om man vill markera att de är private så använder man istället ett minustecken. Så i det här exemplet så ska jag göra så att jag markerar alla variabler som private. Just det. Om man inte skriver någonting så är det samma sak som att säga private. Så nu om jag försöker komma åt bilen punkt igång. Så, aha, förlåt, ingenting är private. Jag blandar ihop saker. Är public menar jag. Om man inte markerar någonting så är de automatiskt public. Så,
Nu har jag markerat variablerna som private och nu kan jag inte komma åt dem. Jag kan inte se dem, jag kan inte komma åt dem och därför kan jag inte heller ändra dem. Då kan man ju fråga sig själv lite grann, vad är meningen med detta? För att meningen med att ha en bil är ju att kunna komma åt dess värden. Ja, men det vi kan göra, det är att vi kan komma åt funktionerna eller variablerna inifrån klassen som har dem, håller dem. Så om vi vill kunna komma åt alla de här värdena och se vad de är, så kan vi exponera dem genom en funktion. Till exempel public void skriva ut alla värden. Och här så säger vi nu att märke system out print märke plus ska jag skriva här. Bilen har plus märke som märke. Och plus hastighet plus i hastighet plus och den hastighet och den är plus färg. Så. Plus bilen är vi skippar det sista värdet just nu. Så på det här sättet, genom att skapa en funktion som är publik, så kan jag komma åt varje värden och se dem. Så om jag nu vill skriva ut bil 1 här nu, så kan jag säga bil 1. Jag behöver faktiskt inte ens använda system out print eftersom jag har det inuti bil 1. Skriv ut alla värden. Så om jag kör min kod nu, så kan jag se could not find or load main class main. Okay. Bilen har BMW som märke 120 hastighet och den är röd. Och om jag nu vill, så kan jag också göra samma sak för bil 2. Att jag kallar på funktionen för bil 2 istället. Och då ser vi att jag skriver ut Volvons egenskaper. Så genom att markera variablerna som private, så bestämmer vi genom funktioner hur de ska användas. Och det leder till kontroll över sin kod. Om vi vill ge värden till en funktion, då kan vi göra funktioner som ändrar värdena. Till exempel public void ändra hastighet. Och då gör vi det som vi gick igenom när vi pratade om parametrar till funktioner. Att vi kan mata denna med nya hastigheten. Och i denna funktionen så kan vi säga att hastighet är lika med den nya hastigheten. Så på det här sättet så säger vi hur vi ska använda oss av vårat program. Så nu skriver vi ut alla värden för bil 2. Sedan ändrar vi hastigheten till 2000. Och därefter så skriver vi ut alla värdena på nytt. Så om vi tittar på det här exemplet nu, så ser vi att bilen har 90 hastighet. Sen ändrade vi och sedan hade vi då 2000. Så vi kan markera det som vi känner att vi behöver ha som privat och det som vi vill ha public. Men vi kan ändå kontrollera beteendet genom till exempel då funktioner. Nu vet jag inte om detta finns i Java, men i C-sharp finns det någonting som heter getters och setters. Get, set, Java. Man skriver dem själv som public string getName och public void setName.
De här finns inbyggda i ett språk som jag är van vid och man använder dem oftast på det här sättet. Men här kan ni se ett exempel på att sätta värde, det var det jag visade, och returnera. This har jag inte gått igenom ännu, men det kan jag också göra nu när jag ser det, så det här blir en lektion. Jag vill bara visa vad this är. Ni kan se här att jag har använt samma stor bokstav på alla de här. Istället för att göra det så kan jag ändra detta till små bokstäver. Då kommer jag få error och så måste jag då ändra dessa. Så nu har jag samma bokstäver överallt och då kommer det här leda till ett konstigt beteende där vi ser att det blir null. För nu sätter vi klassens variabel till att vara klassens variabel som inte har fått ett värde, så det är null. Null betyder att det inte har något värde. Men om vi använder kodordet this.märke framför, då kan vi använda samma namn samma namn på båda ställena. Medan vi har sagt vilken vi menar med this. This pekar på denna klassens variabel ska sättas till parameterns värde som jag har skickat in till konstruktorn. Och nu om jag kör koden så funkar det. Så nu när jag såg att de använde this här så vill jag bara förklara vad this är för någonting. This är för denna klassen. Ja. Och detta var public och private. Sen finns det en tredje som heter protected. Men den använder man när man håller på med klassarv. Så vi får gå igenom den då. Men detta var allting för public och private. Tack så mycket. Hej då.